Då är det dags igen då. Och jag har med mig vinjebröd till grapparna så blir de glada, vet du. Ja, kör vi. Häng med. Har ni bilder på mig? Mm. Tjena du, ni måste. Är det skit? Varför då? Det är la fan inte. Nej, det är bra, jag har solat benen i alla fall. Ja, jag såg det. Jag ska toffla. Så, fingrar i det kameran. Nu är man igång. Jag är döende. Är du döende för att du är förkyld? Har du fått en sån här mansförkylning? Nej, kvinnoförkylning har jag fått. Jag är döende. Nej, men kvinnoförkylning, det är inga problem. Alltså, det här blir väl lite stort? Eller? Nej, jag gillar perfekt. Nej, ta ner lite. Vad ska du ha då? Jag filmar inte nu den här filmen. Sätter en här, en två. Jag ska på armarna. Ja, jag vet inte, jag målar av dem först och så får vi se hur vi sätter dem här. Det kommer det där, ska se det då. Ska jag filma med mamma nu? Ja. Men nu gör vi dem exakt som de är. Att du ser, de är målade liksom. De här är ju målade för hand. Mm. Så de är liksom lite så här, de ska inte vara helt spikraka. Ja. Kolla så jävla korvfingrarna här nu. Alltså det här kommer gå 3 varv runt din lilla arm. Kolla här. Nej det är... Jag tror jag kan bryta den. Nej. Jag tror jag kan göra det tror jag. Jag tror jag skulle kunna bryta det. Fan vad du är vältränad. Spännande. Kolla väl det. Ser vilka jävla armjävlar de har. Det roligaste är att armen är lika tjock hela vägen. Men alltså, man vill nästan att svampbox ska synas mest, ja. Vad är han då? Han är inte med i bild, han är i huset. Vadå i huset? Alla är i huset. Vilket jävla hus? Det är hus här. Vad fan är en ananas? Spännande Kammi. Oj, muskler. Vet du varför du har så mycket på armarna? För det är så smal. Mm. Ja, det var det som. Och det är min pappa också. Horrible. Jag är inte hårig men en smal. Undrar du vad jag håller på med? Mm. Jag med. Nu har du en rundröttning runt armen. Stannar du där lilla ananas? Ett du. Fan vad jag är grym. Så. Ja, men den var så här spänd så jag blev stressad. Är du beredd? Är det ont? Nej, jag har värre på den här. Allting jag gör och skvätter som fan. Jag fattar inte varför det. Det är en sån här skvättdag. Ja. Mm. De som säger att det inte gör ont att deras är, de ljuger så hårt. Det är klart att det är ont liksom. Det är några rakt in i... Sen beror det ju såklart på vart man gör det, det är ju självklart. Men alltså det är klart att det känns. Folk är lugnare. Benny tar hem från när du tatuerar han nu. Och fega ut i alla fall! Aj jävlar! Den första som har gaddat autografen här va? Ja det är armhålan. Fläskar det. Inte den. Någon gummirik här. Tjena, henne. Men vadå gummi? Känner. Där inser. Känner du där? Tryck så. Åh ja, hon har alltid känt så. Ja, vad konstigt hur du har. Men den är rätt mysig då. Ja. Snart så nyper jag honom i magen så jävla hårt. Får jag ta och säga. Vill du höra henne säga aj igen eller? Nej. Nej! Filmar nu? Mm. Det här blir skitnice. Du filmar inte min plätt på huvudet här nu va? Min plätt? Min flintskalleplätt. Now the drug stuff. Första färg? Ja. Mm. Ja, det är fan, jag är ju precis. Vad fan, nu är hon där igen. Tänkte så. Och bara... Klash! Din armar bara hängde och dinglade så här. Eller så. Ja, fan. Nu ser vi ut att mobba danskarna. Söta danskarna. Ja. Ah! För helvete, men inte skrämma dig. Aj, för i helvete. Här och nåt och där och nåt och där. Aj, för helvete, Benny. Nu är du din första Jenny. Ja. Ja, för du är ute 3 år då. Danne, kom lite. Kan man köra brun och sen lite röd på? Du är för fan dansk, Jätta. Beter dig som en jävla danskjävel också. Gör det ont eller? Det svider lite va? Han bara gräver in i huden på det också. Ja. Riktigt hårt med. Blöder svir mycket också. Kolla. Pissar de. Vad strömmar ut då. Tror du inte jag vet vad du ska göra? Ser ut som en danskflagga snart. Vad så gräller? Lägg dig mig. Är du nöjd eller? Nöjd. Ja, jag är nöjd faktiskt. På internet eller? Eller? Jag kan skriva. Känner du vilka jävla biceps jag hade eller? Vad låter för kräm? Vad skönt om jag får kräm på. Är det så jävla tur? Det blir riktigt nice när jag var runt. Ja. Tänk när du blir gammal och liksom huden sträcker så kommer den stenen se ut som en bajshög. Snabbare ut. Mm. För jag står som en jävla handikapp nu framför mig. Alltså Benny står rakt framför kvar. Den är kall. Ta din pizzasallad där. Ronny äter middag med Justin. Vänta, du måste göra så här, kolla. Is it too late now to say sorry? It's the dream. Oh! Fan vad du är vältränad.